Om jag vore skolminister skulle skolan styras mot tydliga mål och mot mätbara mål. Målet skulle vara att skolan skulle styras för barnen. Skolan är ju till för våra barn och det ska märkas. Skolan ska ge barnen kunskaper. Kunskaper som den vardagen, som handlar om den vardagen som barnen befinner sig i. Barnens verklighet som är både digital och analog. Verklig och viktig. Allt för att alla elever ska få den digitala demokratiska kompetens de behöver idag. Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag arbetar med samtidskompetens eller digital kompetens. Att stärka barns kunskaper och färdigheter i att förstå, kunna och hantera och vara människor och medborgare i en digital tid. Om jag vore skolminister skulle skolans uppdrag vara att lära, att förstå, att utforska, att utveckla en nyfikenhet på samtiden, på barnens verklighet. Lärandet är ju skolans viktigaste uppdrag och lärandet måste starta här, i ett nu, för att förankras i det som var. Allt för att ge barnen samtidskompetens eller digital kompetens. Att ha samtidskompetens, digital kompetens, handlar inte om att göra det eller kunna göra det som tekniken uppmuntrar till, utan att förstå varför tekniken vill få oss att göra just det. Om jag vore skolminister skulle skolans uppdrag bli att stimulera nyfikenhet, att lära barn, lärare, all skolpersonal, rektor, skolbibliotekarier, kunskapen att nyfiket ställa frågor och söka svar kring vardagen. Vår vardag, den digitala, den analoga, hela vår och barnens vardag och de val som har lett oss hit. Målet för skolans kunskapande ska vara att ge barn, elever, de bästa förutsättningarna för att förstå samtiden och de risker och möjligheter som finns nu. Om jag var skolminister skulle jag se till så att skolan ger våra barn de kunskaper och erfarenheter de behöver för att förstå samtiden. För att lära sig tänka säkert. Lära sig tänka medvetet. Allt med målet att eleverna ska bli säkrare, mer medvetna medborgare. Elever behöver lära sig tänka säkert för att bli trygga, säkra, kunniga medborgare, digitalt såväl som analogt. Barn ska lära sig tänka säkert och skolan ska vara den plats där de får lära och där de får testa i trygghet. Alla ska få vara medborgare i vår samtid. Alla ska kunna tänka säkert. Om jag var skolminister skulle skolan styras med målet att kunskap om samtiden är A och O. Samtidigt som vi behöver vara ödmjuka för att våra barn formar vår framtid. Om jag var skolminister skulle skolan styras med målet att det behövs resurser för att skolan ska skapa de bästa förutsättningarna för ett likvärdigt lärande i en digital tid. Ett lärande som fortsätter och växer livet ut. Om jag var skolminister skulle jag lyssna på andra som kan, som har erfarenhet, som har kunskaper om skolan och skolans uppdrag. Jag skulle lyssna på andra som Sara Penje, Fredrik Hedström, Maria Wiman. Om jag var skolminister skulle jag ge skolan uppdraget att stärka elevers kunskaper, att utveckla elevers samtidskompetens, att ge elever verktyg, att nyfiket vilja lära mer. Livet ut. Där vill jag säga tack. Och jag hoppas innerligt att vi ses på sättdagen i april. Där jag hoppas att skolministern ska ge mig en bild av vad hon ska göra för den svenska skolan.